men vi är ju här på plan 2 på Moderna Museet i Malmö och ser den nya samlingspresentationen som vi har precis öppnat. I år ligger fokus på Louise Bourgeois. Hennes konstnärskap står liksom som värd för allt det vi ser liksom här uppe på plan 2. Louise Bourgeois var en konstnär som blev känd väldigt sent i livet. Hon var över 70 när hon hade liksom sin stora första retrospektiv på Museum of Modern Art. Men hon jobbade fram till, hon dog 2010 och hon föddes 1911, så hon blev väldigt, väldigt gammal. Och hon var även väldigt mångfaldig i tekniker och material som hon arbetade med. I utställningen ser vi bland annat exempel både på verk i tyg och textil, skulptur i brons och även verk på papper. Utställningen har ju fått titeln Blue is the color of your eyes. Och det är titeln till det verket bakom mig. Och man ser liksom kroppen och den kvinnliga kroppen som har varit ett väldigt viktigt tema i hennes liv. Till exempel relation till familj, vänner, föräldrar och även då frågor kring manligt och kvinnligt och identitet. Verken I'm Afraid, då är liksom en text vävd in liksom i tyget. Och den handlar till exempel om att hon är rädd och sen går hon igenom alla sina rädslor och kommer sen fram till att egentligen när hon liksom tänker om så är det ingenting som fattas. Louise Bourgeois för i sina verk en dialog med sig själv genom materialiteten och det är väldigt speciellt och väldigt gripande på många sätt. Och den sammanställning av verk som vi visar i den här utställningen, den har Louise Bourgeois som centrum. Men sen är det andra konstnärer som också har liksom experimenterat och jobbat med materialitet. Och det kan vara både måleri och det kan vara skulptur i en mer traditionell förståelse. Och de verken som vi visar här sträcker sig nästan över 70 år. Så de tidigaste är Louise Bourgeois personage från 40-talet och de sista verken är från ganska så nyligen. I flera av verken så finns det undertoner som är både samhällskritiska och politiska. Det kan vara kring feministiska frågor och jämställdhet. Det kan ha med representation i samhället att göra. Och även diskussioner kring relationer mellan offentliga rum och privata rum. Mette Pravits verk som heter Förtätning, havande manskostym, är nog första gången vi visar på Moderna Museet överhuvudtaget. Det är ett verk från tidigt 90-tal där konstnären fick inspiration från en studievistelse i Berlin 89-90. Detta var ju dramatiska år, muren föll. Och där ser man också hur verket är en kommentar kring en jämställdhetsfråga, att alla kan vara havande, till och med männen. Utställningen ville bjuda in liksom att titta noggrant och låta sig liksom inspirera av de olika konstnärerna och deras sätt att skapa på, som berättar ganska mycket om vem de också är.